Från AIK Radio, klockan ringer fem. Välkommen hit. Tackar. Hur är läget? Tack, det är bra. Lacka mot jul. Köper folk några second hand grejer hos sig? Jo då. Det är allt fler som köper second hand. Det är lite inne med återbruk nu. En man med många slevar i grytan. Och det var här förra året och nu har det gått ett år till, eller på att säga. Och det har varit mycket på tapeten såklart då. Vi kan börja med återbruket som du driver. Det är bara elektronik, va? Ja, det är hemelektronik, datorer, vitvaror, cyklar och trädgårdsmaskiner. Allt som kan drivas med batteri eller pluggas in i en vägg. Ja, skulle man kunna säga. Precis. Ja, så är det. Så är det, ja. För allt från element och leksaker till stereos och hi-fi och sånt. Ja. Och nu kör ni lite extra uppåt här under jul. Ja, fram till jul. Förra året hade vi en utförsäljning och nu gör vi en ny sån lagrensning, kan man säga. Nu på fredag, lördag och så nästa fredag, lördag, 22-23. Så kör vi en stor lagrensning, så vill man fynda begagnade hemelektronikprylar så är ju det ett perfekt tillfälle. Ut på Örsholmen? Ut på Örsholmen, Stormgatan 8. Ja, och det kan tänka mig att en del kommer av olika anledningar. En del är ute och jagar vintage-prylar. Det blev allt mer eftertraktat och köpa gamla stereoapparater. Skivspelare står ju högt i kurs idag, har jag sett. Och även miljötänket finns ju hos en del som besöker det. Så att det finns olika kunder, förstår jag. Kundkategorier. Absolut. Alla åldrar och alla kön, höll jag på att säga. Men så är det. Och vintage hi-fi är någonting som seglar upp starkt. Inte bara skivspelare utan även kassett man spelar faktiskt. Det var dumt jag sa det. Nu kommer du höja priser på dem när du kommer tillbaka. Nej. Ja, så är det. Det finns möjlighet att fynda där och såklart få gamla riktiga grejer. Det gjordes ju bättre grejer förr. 70-80-tals hi-fi-grejer är av fantastisk kvalitet. Det upptäcker fler och fler. Så att... Ja, så är det. Det är bara att åka dit och shoppa. Sen har ju du gärna ett öga också på stadsbyggnad, det vet vi ju. Vi har varit med i Karlstad 100 000 i lokal-tv och även i andra sammanhang. Och det som har varit mycket på tapeten under året har ju såklart varit Skutberget. Där det ska eventuellt och kanske etablera sitt Muminland. Ja, just det. Och det har ju fått många att ha en åsikt, någonting som berör väldigt många, både bu och bä. Och du är väl den som tycker att Skutberget skulle kunna utvecklas på ett annat sätt utan ett Muminland. Ja, precis. Det tycker jag verkligen. Jag blev så superförvånad. Jag är fortfarande en lätt chocktillstånd trots att det har gått nästan ett år sedan jag fick höra det första gången. Så att jag tycker inte är alldeles genialt sätt att utveckla en sån fantastisk naturpärla, det tycker jag inte. Nej, men vi kan säga, lite så här kanske gemene man, att Skutberget har levt en liten sovande tillvaro. På sommaren lyser det gärna upp och blommar ut. Och det har ju sina givna anledningar såklart med vattnet och badmöjligheterna som finns där. Men det finns ju annat att göra där också. Och du har ju massa bra idéer på vad Skutberget skulle kunna vara för någonting och bli för någonting. Hur är visionen där? Jo, men det är som du säger, att den sovande men slumrande, allt mer slumrande tillvaro har vi ju sett de senaste 20 åren. Det tycks mig som att det har varit en avsaknad av, om vi kallar Skutberget som en spännande destination, som är ett sån här ord som man använder idag. Som destination så behöver man för att driva en destination så behöver man någon som är destinationsutvecklare, och den destinationsutvecklaren verkar ha slumrat ganska bra, om den ens har funnits. För det är en fantastiskt vacker miljö som har tagit väldigt, väldigt lång tid att skapa. Idag är det någonting som heter naturturism som alla flaggar för, alla som håller på med besöksnäring. Naturturism är den stora heta trenden inom besöksnäring, det vill säga att få uppleva riktiga, äkta, genuina, aktiva naturupplevelser. Och kanske vara lite bortkopplad också ett tag. Absolut. Nerkopplad. Ja, absolut. Det är en kvalitet. Och äkta, genuina upplevelser. Så det kan ju vara allt ifrån mountainbike, löpning, det kan vara höghöjdsbanor, det kan vara kajakpaddling, ja, you name it, allt, rekreation överhuvudtaget i vacker miljö. Det är någonting som jag och vi som brinner för Skutberget som plats och för Karlstad som en fin plats att bo på gärna skulle vilja se mer av ute på Skutberget. Vi skulle inte vilja se att det man nu föreslår, att man alltså ska hänga in och avgiftsbelägga stora delar av
av de fina ytorna där ute. Det tror jag inte är en rätt. Och det är svårt att hitta det här och få det att gå i symbios då, såklart. Mumin och Skutberg kanske, som ska drivas som ett kommersiellt. Allt drivs väl som ett kommersiellt företag idag, det mesta. Även evenemang och turism. Men det betyder ju inte att hela områden behöver vara avstängda kanske. Nej, precis. Och det, egentligen var det väl så man tog höjd också från början från kommunens sida. Så ville man få in en aktör som inte stod. Det är ju planprogrammet att det skulle inte få innebära att området privatiserades. Så man ville också få in någonting. Och det är ju viktigt. Som du själv beskrev så är det väldigt mycket folk sommartid där. Därför ville man försöka få in en aktör som hade någon året runt verksamhet. Just Mumin är ju en privatisering. Man hängnar alltså in och avgiftsbelägger, och det är en verksamhet som bara är öppen 3 månader om året. Just den period där det redan är massor med folk ute på Skutberget. Badgäster, motionsgäster, turister, campinggäster. Mm. Det blir en extremt hård belastning på en period som redan är hårt belastande för området som sådant. Sen står det tomt under en stor del av året. Så där skulle man ju behöva jobba med att få upp året runt verksamheten istället, tycker jag. Det, alltså, hur, har ni någon bra dialog? Hur funkar den? Alltså, utifrån vad jag ser i tidningar och läser mig till, så verkar det vara 2 läger där den ena har en åsikt och den andra benhårt den andra. Mm. Nej, den där dialogen finns ju, som du säger, inte på ett bra sätt, upplever jag i alla fall. Jag har nog aldrig varit med om en fråga som har varit så starkt polariserad. Där det är å ena sidan faktiskt de som driver det stenhårt. Här står politiken liksom. Alla de stora partierna är ju för den här stenhårt för. Det finns egentligen ingen egentlig opposition mot det här projektet. Det kan tyckas väldigt märkligt eftersom man också ser nyligen var det en demonstration. Med, alltså för Skutberget och mot en placering av Mumin landet ute på Skutberget, och 1000 människor marscherade Karlstads gator, inte i mannaminne har någonting liknande sett i en lokalpolitisk fråga, säger de som har jobbat hela sitt liv med politik. Och det borde ge de som har den politiska makten ändå en liten indikation om att alla kanske inte är så dumma som tycker så här ändå. Det kanske ligger någonting i det. Men någon bra dialog tycker jag inte det finns än så länge om det här. Alltså nu är inte den andra sidan här och vi har inte en dialog på det sättet just nu. Men kanske man var lite för snabb på bollen där och man var glad och tänkte att det här blir ju jättebra. Och sen så tänkte man kanske inte hela varvet innan man presenterade det. För att det är ju såklart glädjande för kommunen att få en Mumin-etablering då i Karlstad. Men just... placeringen har ju upprört många. Absolut, ja men så är det ju. Ja, men jag håller med, besöksnäring är viktigt, och det kan nog vara så som du sa, att man kanske var lite för så här offervillig så att säga. Måste man slå ihjäl en attraktion för att få hit en annan? Det tycks mig lite konstigt. Det hade ju varit, hade man hittat ett markområde som var underutnyttjat, så hade det ju varit genialiskt, tycker jag. Här tar man någonting som alldeles uppenbart, borde nog alla politiker förstå vid det här laget, berör och engagerar väldigt många människor, även om det kanske är så att de inte varje dag använder det. Men det kanske också har sin förklaring i det faktum att Karlstad kommun har varit väldigt, väldigt dåliga på att utveckla och marknadsföra Skutberget och ta höjd för det stora intresse som finns kring naturturism och äventyrsturism. Kanske lite något man får tänka på från kommunens sida framöver. Och sen är det ju också så, jag vet att du har ju mycket idéer där, alternativ placering för Mumin, har du funderat något runt det? Ja, det är ju inte så att ni är emot, eller du är emot Mumin-etableringen. Nej, jag har ingen kunskap om det där heller, om just med Mumin och inte. Det kan ju kännas också lite, kanske lite gammal och lite 70-talsvibbar över det hela. Och just det där med den där typen av inhägnade äventyrsparker liksom, känns i mina ögon, jag är ingen expert på området, men känns gammaldags liksom. Men
skulle man ändå göra det så kan jag tycka, och det här med alternativa placeringar kan ju sticka, då väcker man nya debatter, men jag kan tycka att man kanske... Tror du det? Ja, men jag kan tycka att Mariebergsskogen skulle kunna vara en sån, alltså det finns ju skogsområden där uppe i Mariebergsskogen som skulle kunna användas för sånt här, för mig själva säger ju att, och kommunerna också, att de här är ju jätte... En av styrkorna med konceptet är just att man kan lyfta in det på ett väldigt värdsamt sätt utan att skada naturen. Kunde man göra det i Mariebergsskogen? Ytan räcker där uppe, det vet jag. Det innebär inte att man ska tränga undan någonting utav den verksamhet som finns där idag, utan komplettera den. Ja, du tänker längre in i skogen, längre bakom in, naturrum där. Ja, precis. Ja. I regelrätt in i skogen där man ju har någon form av trollverksamhet sommartid. Jag tycker det skulle vara genialiskt. Och området har ju redan under flera decennier och i min livstid varit ett inhägnat äventyrspark där man fick åka karusell och så och betala entré. Så att det borde rimligen inte finnas hinder för det. Det är centralt, det gifter sig bra med befintliga aktiviteter och det finns jättebra parkeringsmöjligheter på ömse sidor. Mm. Så där, det är min personliga åsikt i frågan. Det skulle jag tycka var... Jag skulle borra mer i den varianten. Jag tror knappast att Mumien skulle ha något att invända mot en sån placering. Det är ju ännu bättre. Spännande framtid här då, vad gäller Skutberget. Hur ser det ut framöver? Det vet vi inte. Kommunen verkar inte direkt så intresserad av att lyssna på den kritik som har kommit. Att lyssna, men man tar inte intryck av den. Så just nu rullar ju kommunens kvarnar vidare. De tänker köra det här trots kritiken och vi får väl se vart det landar. Liksom sista ordet är inte sagt än. Det finns arrendefrågor, det finns strandskyddsfrågor och det finns ett politiskt val ganska snart som kan komma och avgöra det här i mycket högre grad än jag tror att man ser idag. Så jag hoppas, politiker generellt är kloka människor, jag tror att de... Får de bara tänka lite mer på det här och prata lite mer med folk, så tror jag att det här kommer bli bra till slut. Vi ska prata lite mer om stadsbyggnadsåret i Karlstad. Det har hänt en hel del 2017. Nu är vi tillbaka om en liten stund.